Vad ska du säga om att flytta? Amerika. En präst som ska till Amerika. Vi ska till Minnesota. Kan du inte bara säga att det kommer att gå bra? Det kommer att gå bra. Amerika. Jag har funnit det. Jag har funnit vårt hem. Ser du det här huset? Jag har byggt det åt dig, men du bara gnäller och klagar och tjatar om Sverige. Jag var någon och vi hörde till!